med sig 55 tappra poäng. Sverige under 14. I Sveriges under 14 lag så rider Victoria Holst, Madeleine Holst, Alma Hansson, Moa Alfqvist och Kayla Wyk. Tränare, Lindy. I laget utarna är redo. Spänningen är livlig. Lägger upp det. Här är de i väg och kom igen nu när de där. Heja på dem. Stötta dem hela vägen igenom den här fantastiska finalen. Och riktigt bra för Danmark där borta som kommer in där den fullt. Där springer benen som små trumpinnar och fortfarande Danmark utökar sin ledning i grenen. Bakom sig har de både Sverige och Göta sportryttare. Här har vi allt hänt Danmark i ledning i den här grenen. Sverige börjar knappa in, så då är det sista ryttaren där ute på banan för Danmark. Den sista ryttaren för Sverige. Och Polo han springer allt om benen. Safe! 5 poäng till Danmark, 4 går till Sverige. Här kommer ni Göta sportryttare. Härligt, seglar in över mål. Så är det. Och där har vi Sveriges under 14. Och de är med. Det är bra start återigen för både Danmark och Sverige. Nya växlingar. Här kommer Sverige. Flyger över linjen, men det kommer att bli Sveriges under 17 som går först in över mållinjen. Den här grenen är full av Danmarks juniorlag. Här kommer också Göta sportryttare som har gjort. Men det är lite för det, så de får vända tillbaka. Lite problem med växlingen också för Sveriges under 14 när även de går tillbaka. Det gör ju att Norge har chans att komma förbi lite grann. Lockar ringen tryggt och stadigt på väg upp för att växla över. Ja, mycket bra jobbat utav Norge. Där går Göta sportryttare i mål. Och nu har ju Norge bara en växling kvar. Då ska vi få den att sitta här på hemmaplan. Ja, snygg växling. Och vi har Norges juniorlag på väg. Hon har missat, ta det lugnt. Här kommer Alma och hennes princess. Och de tar sig in i mål. Hennes order att vara redo för start. Lägg henne uppe. Och de är iväg. Ja, heja på dem nu då. Och det är väldigt, väldigt jämnt mellan alla 5 lagen här. Det går väldigt bra för Lilla Ponnyn under 14. Här rullar det på fantastiskt. Oj, vad det var bra. Mycket snygga växlingar. Fint jobbat. Ja, då är det, ser i alla fall ut som att Sveriges under 14 har en liten ledning framför Danmarks juniorlag. Tack i hel har de under 14, Göta och Norge. Det är så fantastiskt igen. Att man är ute på banan för Danmark.
Danmark. Hattbanden är på banan för Sveriges under 17. Hon längre ut sina 116 cm och det blir till en D-pony helt plötsligt. Där har vi även Danmark i mål. Sista växlingen för Sverige under 14. Snyggt jobbat! Där går Göta in över mållinjen för en tredje placering i den här grenen. Norge jobbar på. Och Vickan glider in över mål för Sverige under 14. Tar fjärde placering. Laggar ni upp det i tempo, tempo, tempo. Ja, de är iväg. Ja, kom igen nu då. Nu måste ni börja heja på era ryttare här. Jobba, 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 jobba. Väldigt, väldigt jämnt mellan Sverige och Danmark. Allt jämnt igenom den här finalen. Göta sportryttare och flåsar dem i nacken konstant. Snygga växlingar där mellan första och andra ryttaren, Sveriges juniorlag. Lanserat sandlaskan plockar upp nästa vända bak starten. Så på väg tillbaka. Här kommer Danmark. Nu går det väldigt bra för Göta. Riktigt bra placering av Norge där. Som är på väg att komma ikapp. Det är hattbandet för Sverige under 17. Snygg placering Sverige under 14. Riktigt snyggt jobbat. Ja. Riktigt flott hon satte den. Här går Sverige under 17 över mållinjen. Här kommer Norge för att växla till nästa ryttare. Snygg växling Norge. Här och riktigt snyggt placerat även om Göta är väldigt, väldigt duktiga ryttare här. Så hattbandet är där ute på banan nu för Danmarks juniorlag. Men Norge står redo att kasta ut sin hattband på banan då med. Samtidigt så går Noah ut för Göta. Jajamensan. Härliga skick. Men här kommer Norge. Där, hattbandet är ute på banan för Norge. Nu är det väldigt, väldigt jämnt mellan Danmark och Norge. Hur ska detta sluta? Hattbandet ute på banan för Sverige under 14. Göta är på väg mot mål. Göta är på väg för att säkra den här andra placeringen. Jajamensan. Göta tar 8 poäng i den här grenen. Här kommer Danmarks juniorlag. Växlar över till tränaren Eiro Handlund. Här kommer Sverige under 14. Snyggt plockat där.
säga. Vi hade ju Danmark inne först över mållinjen, fullt av Sverige under 17, därefter Göta. Sportryttare, här kommer Sverige under 14, placerar sista lådan och går i mål. Lite motigt. Danmark redan nöpt den här 10-poängaren i grenen. Hela vägen in nu. Full fart! Hela vägen nu. Kom igen! Mållinjen Sveriges under 17 lag, 30 av Danmarks juniorer. Chansar nu! Göta sportskyttare, här kommer Norge. Och hackel har de Sverige under 14, men det kommer att bli Norge som går in. 64 poäng Danmark har 60, 44 poäng har Göta sportskyttare. Så ser det ut bland de tre främsta. Men, tro mig, de andra är inte långt bakom. Danmarks juniorlag är också de i mål.
börjar kännas bekant så se Göta sportskyttare glida in tryggt och säkert hack i häl på både Sverige och Danmark. Här har vi en Norge har kastat ut nästa ryttare på banan. De tingar hem för under 14, men de kämpar på. Här kommer då hackbandet för Norges juniorlag. Norges juniorer som självklart här på hemmaplan måste ha en massa i hejaklacken. Bra jobbat Norge! Sista ryttaren för Sveriges under 14 lag. Det är Madeleine Holst och hennes heta springare Oscar. Och så Oscar, vad bra vi är. Nu går vi i mål. Sverige under 17 ut ryttaren med hackbandet på banan. Lika så gör Danmarks juniorer. Här har de Sverige under 14, Göta sportryttare och Norges juniorlag. Här går hackbandet ut för Norge. Här är hackbandet ute på banan för Göta sportryttare. Här kommer också Sverige under 14. Vi har under 17 Sverige in över mållinjen. Här kommer Danmarks juniorryttare. Svävar in. Norge är på gång. Också de på väg emot mål. Sista puggen ska väl placeras alldeles strax. Vi har Göta sportryttare här nere. Det går riktigt, riktigt bra för dem. Och det kommer att bli Göta sportryttare tätt fullt av något annat lag. Nu är det riktigt intressant. Vi kan jobba för fullt med sin Vicky. Jajamensan, stora syster Holst kämpar på. Och där ser man aldrig ge upp. För det är körde ihop sig lite grann för Norge. Och det betyder att Sveriges under 14 går in i mål strax före Norges juniorlag. För er som följer tävlingens poängsättning på Gamespro så kan ni se att Sverige är ju extraordinärt bra, eftersom att i slalom så fick de 80 poäng. Det kan ni andra pröva med. 80 poäng är en gren, det vet att det är inte konstigt att de ligger lite nästan ledning nu.
det är absolut inte så att det är fel inknappat eller så. Utan det har vi fått blivit lovade att få slack på fler. Ja, det är en hästbuss, ja. 80 poäng i varje gren och så en hästbuss. Alltså, Eivind, det är killen hela dagen. Där skulle jag vilja säga hyss de här. Mållinjen. Ja, mina damer och herrar, de här är vägrenen. De ska rida där. Titta, slalla. Då har vi här på banan. Vi går upp till riktare. Vi kommer också att stå på. Och även här till en par högre regel. Och vi visar det på. Det är inte helt lätt att få de här flaggorna i rören. Nu ska ju också matcha flaggans färg med rörets färg. De är stadiga på handen, de här ryttarna. Mycket duktiga och väldigt lydiga och fina ponnyhästar. Och då går det ju precis så här bra som det gör nu. Riktigt snygg placering där av Danmark. Flaggan satt som en smäck. Här kommer Göta vecklar över till nästa ryttare. Där går happandet ut på banan för Sveriges under 17 lag. Där flaggan är plockad och då handlar det ju bara om att barnen ska stå stilla och flaggan ska placeras i rätt behållare för just den flaggan. Då får man jobba så att det har blivit rätt. Sverige under 17 har gått in över mållinjen. Här kommer nu Danmark. Happandet också ute på banan för Jönsson. Under 14 växlar över till nästa ryttare. Danmark går där i mål. Väldigt spännande nu. Här har vi Göta sportryttare som har lyft upp den sista flaggan och kommer. Nu ska den bara placeras den också. Och sen kan man säkra poängen i grenen. Norge kastar ut sitt happande ut på banan. Samtidigt som Göta placerar sin sista flagga. Lite klapp till honom där in över mål och säkrar ytterligare 6 poängare om ingenting har gått tokigt för Göta sportryttare. Hattbandet är på banan för under 14. Det är återigen en liten ung fröken Holst på banan som ska ta hem poängen till Sveriges under 14 lag. Norge har sista flaggan att placera i valaren. Snyggt och prydligt och väldigt säker hand gör hon det där och in i mål för Norges juniorlag. Placeringen för Sverige under 14 ser ut som man aldrig har gjort annat och då ska ni veta att det är ett väldigt nytt ekipage. En varm applåd! Nu är spänningen på topp. Adrenalinet pumpar, ryttarna är iväg, lanserna är lyfta, målen ska slås ner. Ett per ryttare. Där ska lansen placeras på banan och sen snabbt som ögat tillbaka den löst på den banan. Så nu har ni på banan. Se upp, men den går tydligt i mål och så sa den lite vänner just den här. Härligt. Vilken duktig pony. Stanna upp i hörnet där. Väldigt välskolad. Ett gräs. Jag tycker att det är ett här. Samtidigt så har ryttarna omkring ute på banan i ett hisnande tempo. Hattbandet ute för Danmark, hattbandet ute för Sveriges under 17 lag och de vänder bara exakt samtidigt runt kornan. Lansen är uppe och nu ska det där målet ner. Måste de träffa målen och gör de båda två. Och det blir Sverige under 17 som tar hem segern i den sista grenen här i Norway Summer Challenge. Final. Ta längre upp bara. Ta det lugnt. På en andra plats. Här har Norge fångat sin härliga och väluppfostrade ponny.
Den höll sig till staketet. Där gick det Martin fast. Och förnuftig hållning. Och Göta sportryttare svingar lansen i glädje. Plockar hem ytterligare en sexpoängare. Här kommer både Norge och Sverige under 14. För det norska juniorlaget som är det som svävar Alma Hansson och Princess ute på banan för att ta lansen. Sista målet ska träffas. Det är lite av en exhibition run här nu. Ramma handen. Och här kan man få jobba målet. Ibland så är det lite schema materialgrejer. Och nu var ju det en svensk så därför måste det ha varit fel materialet. Jag är helt övertygad om. Ja just va. Ta det lugnt bara. Ta det sen. Nu kommer Alma och Princess. Och där satt den Alma. Snyggt jobbat. Duktiga ekipage. Tänk vilka makalöst fantastiska ponyhästar vi har här. De ställer upp allting till 1000%. De har absolut inte valt att vara här men de gör allt för sina ryttare. Vilka ponyhästar vi har. Med sig 55 tappra poäng. Sverige under 14. I Sveriges under 14 lag så rider Victoria Holst, Madeleine Holst, Alma Hansson, Moa Alfvist och Kajala Vy. Tränare Lindy. Woohoo! Safe! Fem poäng till Danmark, fyra går till Sverige. Här kommer ni